Nej men, kolla! Tja! Tja Jonas! Nej men, tja. Heter jag Jonas nu? Alla heter Jonas. Ja. Välkomna till en ny video hörni. Idag så är vi i Örebro. På gymmet. Ja. Och Adam, Emil, a.k.a. Fatalma. Ja. Vi ska köra ett jävla gympass, jävla dryg. Jag är helt trött, jag vaknade för en halvtimme sedan, jag har inte hunnit vakna till. Och jag visste inte ens vad jag skulle säga egentligen, så det bara blev lite improvisoriskt allting. Ja. Men, vi är i alla fall här, och vad jag... Vi ska bänka. Ja, det var jag också fått höra, men jag skulle faktiskt vilja köra lite mark och sånt med. Och sen ska vi skapa en jävla massa content till TikTok. Så vi går in, byter om och så ser vi vad dagen tar oss. Fan, jag har inte bänkat sen igår. Nej, fan, det är tufft alltså. Ja, fan, du ska ju fan vila upp dig till SM nu, eller vad fan. Så vi går in. Ni får hänga med. Woo! Kom igen nu. Kommer du ens igenom där? Ja, exakt. Är du för bred? Jag har inte alls varit här. Bjässen. Men det är ju fram till dig. Ja, men det är det. Jag ska ju spöra dig på pingisen också. Nej, jag tänker att vi kan köra set paddel. Värsta paddelbanan. Riktigt fett. Och sen så cardio där uppe. Yes. Fan vad trevligt. Ja. Nej, i alla fall, vi ska bara byta om. Och sen så kör vi väl igång direkt antar jag. Vi kommer hjälpas åt att filma lite. Jag tänker det här kommer ju bli en grym vlogg om jag kanske tar nytt PB i bänk och grejer. Så vi kör hårt helt enkelt. Det gör vi. Alltid. Ey, du måste ju lägga en video på när jag slaktar honom i pingis alltså. Jag tror det. Det kanske blir nionde matchen idag. Det är beef här. Pingis beef. Alltså, folk vet inte det, men alltså jag är ju... Alla vet. Jag är inte bara jävligt duktig i bänk, alltså jävligt duktig i pingis också. Ja. Jag hade velat köra paddel med dig. Jag har paddelprofil i skolan. Va? Ja, det är alltså nice. Jag kör paddel 2 gånger i veckan i skolan. Han bullshittar. Nej, det gör jag inte. Han bullshittar. Jag kan för fan visa att jag har fått betyg i paddel. Har du fått betyg i paddel? Ja. Vad är det för jävla skolsystem? Vad har vi för plan nu? Nu ska jag krossa Adam pingis, sen ska vi... Men ska vi köra pingis som uppvärmning då? Vi kör lite pingis som uppvärmning. Mm. Är det strongman uppvärmning, pingis? Ja, det. Okej. Så vi ska köra 3 matcher eller någonting. Sen blir det lite tuttar, lite triceps. Och sen tänkte jag att vi kanske ska köra lite push-press idag. Ja. För jag är ju tävling om en vecka och då är det max reps på 80 kilo i stock. Ja, och det kan vi ju säga är ju i Växjö, hemma hos mig. Så att det blir kul som fan. Ja, då får du komma ner och kolla också. Ja. Det är ju där jag har gått på universitet. Ja. Så det är ju... Men jag kommer kolla på det. Men idag i alla fall så ska vi göra allting jag är sämst på. Så att det blir ju kul. Vi får se, kanske blir någon mark bara för att visa att jag kan. Det är jag inte bra på. Och jag ska vara strongman liksom. Ja, exakt. Marken är det hål bara. Ja. Nej, men jag... Att min rygg fackades för 1,5 år sedan. Ja. Innan det skulle jag ändå påstå att det var ganska bra i mark för min ålder i alla fall. Jag drog ändå 200 mark. Ja, alltså grejen är ju att det är ju bara en förhållande grej. Ja. Alltså typ som jag då, jag är väldigt kort och jag har liksom inte så mycket att dra så att. Men jag säger så här, alltså jag har ganska många markar liksom. Ja, det är ju men du är rätt proportionerlig ändå liksom, du har inte så långt. Alltså det är ändå en fördel i marken, men det blir sämre i bänken. Men ändå är jag ganska duktig i bänken med keff i marken. Ja. Vi kan ju säga så här att Adam här är jävligt stark i mark. Men inte jättevass i bänken. Nej, alltså jag har varit relativt stark i bänken. Ja. Men alltså jag är ju sämst i bänken. Alltså verkligen. Vad fan har du tagit? 110 har jag varit på. Ja, det är inte jätte. Nej, det är ingenting. De ska köra nu bäst av 3, vinner Nocco. Låt bästa man vinna. Omställ det. 1, 2, 3. Att dansa! Nu har vi tagit och kört pingis, eller jag gjorde inte det. Men nu ska vi köra lite bänk. Bara så ni vet, jag krossar den där Adam. Nej, det var faktiskt Adam som vann pingisen. Så... Det var ju relativt lätt alltså.
Ja. Du var lite nervös där andra. Så nu kör vi lite bänk och får vi ta det därifrån helt enkelt. Ja, men värt att fejla slog. Fan, jag tyckte du var lite ostabil i bänken. Ja, men det hände. Det var värme upp. Det bara gå åt helvete, eller? Det är någonting som är fel. Här värmer Hugo upp lite grann. Stabilt. Ja, du är det. Det där är Almas uppvärmningsfikt. Ja. Nästan mitt max. Alfa. Vi får inte svara. Vi värmer upp lite här på bänken. Och jag går upp på 70 nu. Och han ska äta barbells. Det är inte frukost. Så jag tänker att jag ska i alla fall försöka ta mig upp till 110, se hur det känns och sen så får vi se hur mycket de pressar mig. Kommentera vem ni tror bänkar mest. Jag eller Adam eller hur? Ganska självklart om du frågar mig. Men... Ja, jo. Eller ska vi ta procentuellt med kroppsvikt eller? Nej. Jo. Procentuellt med kroppsvikt. Det tycker jag vi gör. Ja. Alltså. Det tycker jag vi kan göra på marken med. Ja, det tycker jag. Definitivt på marken ja. Alltså. Då har vi det. Jag tror han vinner. Ja, det, ja. Nej. Min bodyweight. Mm. Nu 85. När du tog det? 90. Du är uppe på 170 innan tävling. Ja. Nej, det är dumt. Det är jättedumt. Och jag är det. Jag kliver upp på 100 nu. Och sen tar vi det därifrån. Jag tänker att det är väl rätt rimligt eller? Ja, jag gillar det. Ja. Det där är lite pussig grejer. Jag har för fan problem med armväcken. Du har fan problem med allt? Ja, lite så. Vem tror att strongman är en rätt sport? Vad tycker du att du skadar det här i strongman? Nej. Jättemycket. 100 kilo. Då kör vi. Veins are popping. Ja. Ja. Yes. Jäklar. Det kändes alldeles för lätt. Det såg extremt lätt ut. Jäklar vad lätt det var. Ja, jag kan ju det här nu. Ja, du kan det här, du har det. Så ja. Går vi på 110, sen så ser vi vad vi tar det. Ja, 110 nu. Kom igen Hugo, nu kör vi. Kom igen! Avlyft, eller? Ja! Kom igen! Ja! Easy! Fan. Jag tappade trycket. Jag tappar jättemycket. Jag är för långt fram. Ja. Unlucky. Försök igen om du vill. Ja. Försök igen. Nu ska Adam köra 120. Ja, wait light. Yep. Kom igen. Wait light. Ja. Upp. Ja. Åh, lite för lätt. Snyggt. Det var ju lite för lätt. Kom igen. Nu har du det här. Ja! Alltså vad är det för fel? Hugo. Ja men det är min arm. Dans! Aj. Inte nöjd alltså. Inte nöjd. Nu glömmer vi det. Tar vi det vidare. Jag vill köra marklyft istället. Nu har vi släppt bänken. Och vi ska göra lite utmaning till TikTok. Jag, Adam och Alma. Så att vi får se hur det går. Fett ställe alltså. Riktigt nice. Det sket sig med att springa. För den maxar ut på 21 km. Till och med jag klarar att springa på det. Ja, så ingen... vi alla hade klarat det. Så det var lite tråkigt. Så nu ska vi gå ner och göra leg extension istället. Det var inte skulle klara det med andra ord. Ja, exakt. Ja, det är hela det som är, det är det som är grejen. Just. Så nu kör vi en utmaning på TikTok som ska ut på Adams TikTok. Hur mycket vi kan ta i leg extension. Så att det blir kul. Okej, ska vi börja med 25 eller? Ja. Mm. Ja, okej. Kör då. Alltså Hugo, det här är lightweight. Lightweight! Nej, det är att det är tung weight. Eller så är det bara jag som är svag. Ja. Värt. 75 kilo. Så är det full rack nu? Jajamän. Jävlar. Nu kör vi full rack på benspark. Får se hur det går. Ja men lätt ju. Inte ens kul. Så nu är det bara för att Alma som ska ta det, sen så tar vi alla det.
Kom igen nu. Kom igen. Hej nu. Hundra kilo. Bara? Jävla lyftet! Snyggt där, Jonas! Kör! Gå inte och hålla i sig! Kom igen! Luta dig bakåt! Ta i! Kom igen, ett, två! Ja! Snyggt! Det blev ju fail nästan, det kunde bli som en sån här... Vad ska vi köra nu då? Okej, nu ska vi köra pushpress. Det är ett strongman-event, det är med i strongman. Det finns lite olika varianter som stock, Apollo och sen kan det vara pushpress också. Mm. Så vi ska köra det att Hugo kör till sitt PB och sen när han failar då börjar jag. Jag börjar på den vikten. Det kommer ju inte bli jättemycket men det där något, något blir det. Något blir det. Nope, nice try. Jag failade nu på 90 och nu ska jag jobba. Jag har kört utan uppvärmning men nu ska jag testa. Ja, men det är bara fatt så vi får se hur långt han tar det. Nu är vi klara med det där. Ja, jag är edig. Och vi har tagit lite kort och sen så ska jag och Adam köra armbrytning. Så vi får se. Jag kameran. Ja, bra. 1 2 3. Helt färdlöst. 1, 2, 3. Nej, större armar. Du torska. Större armar, hjälper. Ska vi köra den? Ska vi köra den? Ja, det ska vi. 1, 2, 3. Så. Ja, jag är det. Han lägger den här. Det börjar bli jobbigt alltså. Ja, exakt. Det är med hit alltså. Det var inte med flyt att glida. Nej. Bästa skylten. Det är sant alltså. Då är man inte... Nej, då är det illa. Men det är som när man har kört marklyft. Kört maxat marklyft och ska man ta tillbaka. Ja. Lite, man bara... Ryggen är helt slut. Mamma. Kan inte någon hjälpa mig? Ja. Ah, fy fan. Jag vann ju ibland på min. Gjorde det? Ja. Han får kolla på mig. Ja, jag krossar på armbrytning. Tänk sig till om du ska rematch. Nej, jag vill ju att ni ska boxas. Vi ska göra det så här. Ja, men då får jag ju bulka igen. Vi skiter i den. Ja, bara kör. Vi ska bara slåss. Slåss. Vi ska bara köra den i sommar så fort vi nöjda. Men nu ska vi i alla fall köra några videos till TikTok och sen så blir det kebab. Fy fan vad gott! Vi drar så här kan du. Jag ska bara lyfta upp det här. Varför mycket? Varför finns det så betunda? Jag är det. Det är fan inte god. Här har vi två seriösa gymgrabbar alltså. Gud vad jag... Han försökte ha ner mig dock där på slits. Jag kan bära dig tror jag. Nej, det kan jag inte. Ja, jag känner inte de här två längre. Det är... jag vet inte vilka ni är tyvärr. Nu drar vi vidare. Jag vet. Åh jävlar, nu är vi hungriga allihop. Ja, jag är det. Vad sägs om kebab eller? Det som är så gott. Det vi har vi filmat. Nej, har vi? Mitt pass, jag kan inte säga, vi gjorde ju ingenting produktivt så. Utan... Jo, TikToks. Ja, TikTok, ja. Det är fan viktigt alltså. Så, ja. Nu blir det kebab. Mm. Kebab. Det först lite TikTok-häng eller? Mm. Mm. Då har vi från gymmet. Vi ska köra en TikTok här utanför bara och sen så är det dags för mat. Oh jävlar vad gott. Känner mig som GL nu. Nej, du får ju slå igen dörren. Ja. Är du för att Alma eller vem är du?
Så ja. Vi är färdigfilmare och gymmare. Och nu är vi jävligt hungriga. Så, vi tar bussen dit. Det är så det funkar på gymmet. Då måste man ta bilen överallt sen för man är trött. Så, nu drar vi. Ohej! Det blev ett jävla hopp här. Nu är jag i Växjö igen. Nu är jag hemma. Och det har varit en fantastisk dag. Jag har haft jävligt kul med Fatalma och Adam. Jag hoppas ni också tyckte det har varit bra content. Så jag tänker jag signa ut här. Det blev en bra gymvideo. Vi fick till bra med TikToks. Så jag är supernöjd. Men glöm inte att trycka på den där gilla-knappen. Kommentera jättegärna om vad ni tycker. Och sen så kan ni ju ta och trycka på, alltså prenumerera, alltså där, det så ni följer mig och notifikationer. Så ni får upp när jag lägger ut nya videos. Vi har ju flyttat nu så att vi lägger ut fredagar för att redigeringen ska bli lättare att hinna med. Så nu skiter vi i det. Hoppas ni har en fantastisk helg. Så ses vi i nästa video. Ni. Ha det gött nu. Hej!